Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Ja, Niklas, först och främst stort grattis till kontraktsförlängningen. Tack så mycket. Det känns oerhört bra. Ja, klassisk fråga. Hur känns det? Nu har du redan avslöjat lite, men ge ett lite mer utförligare svar. Ja, men först och främst att få fortsätta bygga på någonting vi har startat upp. Det är väl det som jag har känt hela tiden, att det finns mer att göra än att vara här i drygt 3 månader. Och jag tycker ändå vi gjorde en resa under den perioden, att fortsätta bygga på det. Fortsätta bygga på det spel vi hade. Och förhoppningsvis med en ganska intakt tränarkonstellation också. Jörgen har ju gjort klart idag. Jag är klar, och sen så får vi se vem den tredje länken blir här då. Så att det är också viktigt att vi har kontinuitet i hur vi tänker och hur vi vill spela, så att spelarna känner igen sig och känner sig tryggare. Ja, du var inne på det här. Jörgen blev också klar idag. Berätta hur det ska bli att fortsätta jobba med Jörgen och hur ert samarbete fungerar. Ja, men det är givetvis jätteroligt att fortsätta jobba med Jörgen. Om man tittar på lite vad han bidrog med under den här perioden, så var det ju att dels hans erfarenhet och på något sätt karisma, det här att inte vara orolig när det gäller, och han har verkligen en vinnaraura kring sig, tycker jag. Det hade han som spelare, men jag tycker han har det som ledare också. Och kan alltid uppträda, även om han kan bli lite het, det kan han, men han är lugn och tänker klart ändå. Och det är en väldigt bra egenskap, tycker jag. Så att, sen tycker jag han tog med sig bra erfarenheter från Växjötiden, små detaljer i spelet som vi jobbade med, som jag tyckte vi fick bra betalt för också. Så att, jag lärde mig mycket av han, och förhoppningsvis kanske han lärde sig lite av mig. Så att vi ser fram emot att fortsätta samarbeta. Ja, om vi ska försöka oss på en liten sammanfattning av säsongen. Jag tänker att vi pratar om från att ni kom in i början av december där. Hur skulle du vilja summera säsongen? Jag har ju fått frågan några gånger, och det jag har sagt då, det är att vi påbörjade en resa direkt och ändrade vissa saker i spelet. Det tycker jag inte vi fick betalt för från start. Vi hade ju en fantastisk första match här, 7-1 hemma mot Frölunda, men det var ju mer en mental boost för killarna. Sen tycker jag att vi börjar hitta spelet mer och mer under den här resans gång. Och vi gjorde flera bra matcher. Jag tänker på matcher, dubbelmöte med Luleå, spelade jättebra, blev nollare de 2 matcherna. Vi var uppe i Skellefteå, vi var 2/10 ifrån att få en 3 där uppe, gjorde en jättefin match. Så att det var ju många sådana här ganska tuffa mentala förluster som vi åkte på. Men vi, på något sätt så fick vi med oss gruppen på våra tankar, och vi fortsatte jobba med samma saker, och det fick vi betalt för över tid. Och vi kanske gjorde sämre prestationer i slutet på säsongen än vad vi gjorde under den här perioden som jag pratar om, men då fick vi 3 poäng med oss istället. Så att på det stora hela så var det våran kontinuitet och våra spelarnas tro på det vi gjorde som gjorde att vi hittade ett vinnande koncept. Ja, du var inne på det, stark avslutning. Hur kul var det att knipa den där sista slutspelsplatsen, och hur mycket mer smak fick man av att få uppleva slutspelshockey? Det var ju en härlig fest, trots att vi åkte ur mot Växjö. Jag tycker ändå att vi hade kunnat gjort den där, liksom när man tittar tillbaka så ser det svider lite ändå. Vi hade kunnat skaka dem ännu mer, det tycker jag. Men nu gjorde vi inte det, det är historia. Men den avslutningsmatchen när vi förlorar med 4-2 här på hemmaplan, vilket är ett tråkigt sorti, men ändå att publiken står kvar och jublar, och de visar ändå att de gillar det killarna hade gjort under säsongen. Jag tror många kände där, och att det finns en styrka i den här föreningen, och att klubben ser med tillförsikt an på framtiden. För egen del då, första gången som huvudansvarig i SHL, var den stora skillnaden mot att vara assisterande till att vara huvudtränare? Ja, men det finns ju vissa skillnader. Jag har ju varit huvudtränare i Allsvenskan i ganska många år innan dess. Så att det själva att jobbet tycker inte jag var jättestor skillnad. Däremot om man ser till det runt omkring, jag menar det dagliga jobbet, det man gör nere på rinken här, det är ju ungefär lika i Allsvenskan och SHL, men det är en otroligt mycket mer påpassad
ett mycket mer påpassat jobb i SHL med media och runt matcherna. Och det är en lite ny situation. Samtidigt så känner jag mig ganska trygg i den situationen också. Så att det är ingenting som jag tycker har påverkat mig negativt. Det tycker jag inte. Ja, om vi ska blicka framåt nu, hur ser närmaste tiden ut? Vad händer härnäst? Ja, men nu har det ju varit någon vecka här med lite utvärderingar av säsongen. Dels med spelarna och dels med ledarteamet här. Sen nu börjar ju planeringen för nästa år. Jag har suttit med fystränarna här och tittat på försäsongen. Och försäsongen på is augusti, september. Börjar få ihop lite träningsmatcher här också och titta på den biten. Så att i alla fall i nästa vecka kunna sätta schemat fullt ut för kommande säsong. Och det känns ju inspirerande. Sen är det ju det här att jobba med truppen också. Vi har ju några platser kvar att fylla. Och viktiga positioner. Det är ju kanske inte i första hand mitt bord. Men jag supportar Niklas Johansson hela tiden. Och vi pratas ju vid väldigt många gånger om dagen under den här perioden. Så att det blir ju... Han blir ju min... Eller jag blir kanske hans bollplank i mångt och mycket här. Så att, det är också en spännande tid. Det är viktigt, alltså mycket avgörs ju faktiskt nu också att kunna få in bra spelare. Det är klart att det är viktigt att hitta en mix i gruppen. Vi tog ett steg i fjol, det gjorde vi absolut. Och det vi tittar lite på, det är ju att få en grupp som verkligen vill driva. Det tyckte jag den här gruppen ville. Jag tror vi kan ta ännu ett steg där och ha en grupp som driver varje dag i träning och vill verkligen utveckla sig. Ja, det låter spännande. Vi ser fram emot att få se resultatet och att säsongen ska dra igång igen. Men först väntar vi lite ledighet innan ni återsamlas här. Men det är, nu har ju några killar gått på ledighet, några är med landslag. Så det är ju lite så här splittrad grupp nu som det blir efter en säsong. Vi kommer att ha en uppstartsperiod här under april där man mer jobbar på egen hand. Och sen drar vi igång på allvar den 2 maj med gemensam försäsongsträning. Ja, härligt. Tusen tack för att du tog dig tid, Niklas, och vi hörs väl snart igen. Tack så mycket.